här har vi ju segrande laget i Lidingö-loppet, som man kanske säger. Ja, det gör man. Hur viktig är den här segern? Ja, det känns ju viktigt. Nytt rekord och ja, det var kul. Ja, vad fick ni för tid? Vad blir det? 1:17 tror jag det var. Och det är rekord för Djurgården eller något rekord för själva Lidingö-loppet? Ja, det är väl först och främst Djurgården, men löpningen är väl 1:33 så. Ja, det var ju bra att ni fick 1:17 där. Då är min fråga, om vi börjar vid starten, vad var det för plan där? Vi gick väl max från start, försökte hålla ihop gänget och försökte kolla långt fram och se skyltarna och sen så bara snacka med varandra och köra på. Ja, det här snacket och hur gick det? Hur var planen eller taktiken sett över hela banan? Brodda ledde mesta delen och så skrek han om det var skarp sväng eller behövde bromsa eller om det kom backe. Och sen så fyllde vi på den så kom två skrek till dem som var bakom. Så ni hade samma, vad ska man säga, ordning hela tiden? Det byttes av lite, men Brodda av den som ledde truppen mesta delen. Och jag hörde här att ni anklagades för fusk för att ni fick en sån bra tid. Hur mycket stämmer de anklagelserna? Inte alls, men så är det väl alltid. De är avundsjuka, tror jag. Vad var det som gjorde då att ni fick så bra tid? Brodda skulle jag säga. Riktigt bra driv längst fram. Och Ville och Röjkan var bak och pushade på hela loppet. Så att det var den största anledningen. Är det så att ni körde om någon under loppets gång? Ja, det blev väl... Vi tog ett lag i sista backen och sen så gick vi om på upploppet, tror jag, va? Precis innan. Så vi vann väl med någon sekund mot två lag då, kan man säga. Är det så att man får lite extra energi när man ser att man har ett lag framför sig och vill gasa på ännu mer? Jo, men så är det väl. När man vet att man har tagit in 5 minuter på dem innan, så då får man extra energi. Vad säger man när man passerar? Ja, det är väl inget speciellt. Det är inget man säger här. Men du får alltså väldigt mycket beröm här för lagkaptenens delen. Vantarna eller handskarna, vad gjorde de i dagens lopp? De här är bra grepp i nedförsbackarna. Håller värmen lite. Sen att jag får mycket beröm. Jag tycker att alla grabbar körde på jäkligt bra. Och det var det som i slutet gjorde att vi vann. Härligt. Och hur ska ni då fira denna härliga seger? Ja, nu väntar väl grill och lite kvällsmysen, så det blir väl lugnt. Sen är det bara att köra imorgon igen. Thank you.